stor reta boll av det där. Palmén oförstående till det. Eriksson, han hittar in den där till Andersson. Andersson går emellan och vackert ifrån Andersson! Vass prestation ifrån Storvretas nummer 16, Viktor Andersson. Storvreta leder med 1-0. Åhlund, Peter Sett, Samuelsson. Karlsson kliver in och den går i mål! Han hittar luckan där, Karlsson! Almén har Jendrysak med sig på bollen här. Framför mål finns Abrahamsson och den sitter i mål! Linköping har vänt. Abrahamsson gör 2-1. Och här är det väldigt fint spelat fram till Stefansson. De står där parkerat framför mål. Helt ensam om man släppt Stefansson. Då har Storvreta kvitterat till 2-2. Här har vi hittat ytor och luckor. Här är det en tappad boll och det är Stefansson i friläge för 3-2. Det är Ryfar som tappar ifrån till bollen när han ska testa ett skott. Och då är Stefansson inte sällan snabb på att hugga på dem där. Henrik jagar efter, en och en halv minut kvar. Och där kommer skottet i mål! Där kommer kvitteringen, det är Sett som trycker in den. Otagbart för Klintsten och då har Linköping kvitterat till 3-3 med 1:30 kvar att spela. Det finns något Linköping skulle vänta på storheten som kommer upp lite. Nu är det 7 sekunder kvar, ska man hitta någonting i slutet här. Hovlund, Palmén. Samuelsson. Och den går in i mål! Den går in i mål! Det är Sett som gör mål! Med en sekund kvar att spela så gör Linköping 4-3. Och vilken avslutning det blir på den här matchen! Linköping gör 4-3. Det är Sett som även gjorde 3-3-målet.